få möjligheten att göra den här resan en gång till med Marie var ju helt otänkbart för några år sedan. My papa told me to stay out of trouble. Jag räknade ut att jag nästan spenderat ett år av de sista 10 åren i hans studio där nere. De sa att han hade ett år kvar att leva. Så fort vi går på så får jag en sån kraft av publiken. I've seen more than 60 Roxette shows. Så blev det liksom... Man får ju en sån jävligt hög puls. Konstigt jobb man har.